save it all for Christmas, Nana Hedin! Jag tänkte jag skulle vilja prata lite grann om den här låten så att ni förstår lite mer känslan av vad jag vill förmedla för någonting. Och det är att vi koncentrerar ju våra gåvor och mestadels våra goda tankar och kärlek till våra nära just när det gäller högtider. Och den här låten vill ge ett budskap istället om att vi kanske ska sprida ut vår kärlek utöver året lite grann. Och inte glömma bort varann under vardagen, vilket är väldigt viktigt. Don't save it all for Christmas Day. Yeah.